välkomna till Pappetamaplan! För så spelar vi Don't Stop Obby! Nu är det dags, här kommer han äntligen! Lång väntan får man alltid vänta när det är väntetider. 95% av alla spelare klarar inte steg 125. Kan du det? Jag vet inte, ingen aning, jag vet inte vad det är. Okej, ledtråd. Du är säker på de här checkade plattorna. Check. Vad kallar man dem? Platta plattformar. Men det är lugnt. Det är lugnt! Kom igen nu allihopa! Nu drar vi! Vad menar du med att man är säker? Kommer det komma saker att jaga? Okej, det är lätt i början, sen blir det omöjligt säkert. Ha. Jag är ju inte så bra på obvious. Nej! Jag trycker mig precis på hoppa-knappen, men den hoppar inte! Gick vad tangentbord alltså! Njotan, när man så gatig och satig. Ja, men det är lugnt. Det är lugnt! Så kan det hända när man är lite nubluser. Du. Kan man inte bara gå in mellan dem här? Jo, man kan bara gå. Ha, man vill inte hoppa! Och här är det lättigt som en plättighet. Akta dig för lasen som alltid. Men hur många steg finns det? Steg 125 klarar de flesta inte av att komma förbi. Men vi är på steg 7, så det är en väldigt lång tid. Alltså, vad gör ni? Jaha, den där ska man inte röra. Den är ju het. Den är fjortans het. Det ser man ända härifrån. Om man ser inte så långt. Ja, trapp. Jag trodde det skulle vara en trappa neråt som man bara rumpa på. Varför börjar jag här? Men nästa checkpoint var där nere. Jag ser den. Men kan du ställa... Hoppa inte så att du hoppar. Hoppa så att du glider. Det är det bästa. Här är vi säkra. Det är bra. Jag tar det varje. Jag kan gå över rakt här. Det kan man. Ramla inte ner bara. Man kan ju ta nubbägen, men jag känner mig så onubbig idag. Jag känner mig onubbig. Jag har nubbat sönder med den. Flytta på dig, kompis. Flytta på dig! Lelelele, rätta sig! Äta med en gosig macka! Woo! Alltså, Don't Stop Obby. Jag trodde typ man skulle bli jagad. Men det var inte ett sånt spel. Men det är lugnt. Det är kul i alla fall! Okej, hur långt har du klarat den här, Obby? Skriv i kommentarerna. Jag vill gärna veta. Vad är det för nummer jag ska försöka komma fram till åtminstone? Det kommer så långt som möjligt såklart, men man kan hålla på ganska länge tror jag på den här. Alltså 125, alltså steg 14, och det är inte så jävla svårt är det! Är det verkligen inte det? Jo, det är jättesvårt. Om man är försiktig bara så löser det sig. Men vad är det för konstiga pusselbitar? Jag vill inte bygga några pussel. Vem är det som har skvätt massa laser, eller är det eld? Lavafläckar där? Jag vet inte. Spelar ingen roll vad det är, jag ska bara ta mig förbi det. Och det är det som är huvudsaken, jag vet det. Ta dig förbi, ta dig runt. Snacka inte strunt, för då blir det en bunt. Upp. Där höll jag på att hoppa för tidigt. Det var nära döden, där den är jag. Men sluta jaga mig där bakom! Jag tycker inte om att bli jagad. Lägg av. Jag känner mig stressad. Där hoppar jag nästan tidigt. Upp. Yeah baby, det här går ganska okej hittills. Steg 18. Fortfarande är det relativt lätt. När kommer omöjligheterna? Jag hatar omöjligheter och älskar dem samtidigt. Nej, jag kan hoppa. Nej! Man ska inte fuska alltid! Då kan det bli fusken i dusk. Det är klart. Men jag visste jag skulle... Sådär. Hoppa inte för långt då. Varför hoppar jag för långt? Man ska hoppa för kort ibland. Bop. Jag bara boppade igenom hela stället. Men har den där snubben i tre spelare i en? Vad är det för konstigt fuffigheter? Okej, nu tar det väldigt långt här. Man ska inte vara förhastad. Inte förhastad, säger man. Man får ta det riktigt chill alltså. Men har man bråttom på obbys, då kan det sluta otrevligt. Ibland kan det vara bra om man vet vad man gör, men de flesta har ingen aning. Eller har de det? Vad är det här för tråkig enkelhet? Whoop. Det är så mycket laserlava. Laserlava, det är det det är. Det är inte lava, det är inte laser. Det är laserlava. Man ska hoppa på den här som glöder, eller hur? Whoop. Om man vill dö. Eller så hoppar man bara rakt ner i intet. Det funkar ju också. Självfallet inte komplett. Hur kunde jag torska den där? Jag var ganska säker på att jag hade den. Jag gick några steg för långt.
Oj, ja, ja, nu går det bra. Är det här hår som har ramlat ner? Det ser ut som det. Men varför är jag så nödig? Jag känner bara helt plötsligt att jag vill kissa på mig. Vad är det jag kissa på mig? Och nu då? Wow. Kan man hoppa över den här kanske? Så konstiga vinklar, vad är det med det liksom? Det här är en stegosaurus. Det är en stegosaurus. Sluta jaga mig snälla någon, sluta. Men vad gör du? Ska du inte hoppa ner? Du ska hoppa fram och hit som jag. Nu då, okej. Toucha inte den sista biten här. All right, steg 29. Jag har inte ens koll på vart det är någonstans. Jag är helt fokuserad. Så fokuserad att ofokus kommer snart. Whoop! Så ja, nu är det lite hopperi här. Hopp. Okej, dags att zooma lite. Nej, vad? Va? Vad hände där? Vad hände där? Jag bara dog mitt i. Va? Hur var det möjligt? Zone 2. No stopping. Okej, vad betyder det? Är det nu man inte får stanna? Vad står det längst ner? Trail någonting? Okej, är det här det börjar hända grejer? Jaha, det är om man stannar. Det är då man dör. Är det det betyder? Ska jag testa? Aha! Nu fattar jag! Det var det här jag förväntade mig. All right! Det är nu man får liksom tidspress. Jäklar. Jäklar, okej. Okej. Nu måste skillsen sitta på plats. Jäklar. Okej, det första där. Det var i början, det var bara lite lätt. Eller det var därför jag dog där också. Var det inte så när jag stannade? Jag kommer inte ihåg. Ah! Rakt på laserstrutan! Whoop! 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 Oh! Yes. Jag klarade baby nu då. Okej, det är därför. Här är man safe. Här händer ingenting. Man kan inte dö med det här. Det är bra. Laser, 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 lava kan inte röra mig, nej. Whoop. Va? Försvinner den? Jag är klar. Men det spelar ingen roll. Man måste ändå hoppa vidare. Ha. Ha. Oh. I. Ah! Yes! Det går helt okej. Lever, sunkipa. Nej, stanna inte, stanna inte. Ah! Oh, jag är klar. Där var det nästan döden där. All right. Okej, nu ska vi ha en liten paus. Det kan du glömma. Ingen paus för mig, kompis. Ingen paus för jag dör. Det är långt dit, yeah, baby. Woo! Nu då, vad är det här? Va? Kan man gå på det här? Jag kan ju testa först. Utan att bara hoppa ner till döden, döden. Jag går där hållet. Ah! Ah! Oh yes! Okej, walk speed är lika med 30. Nu är vi... Är den permanent, eller? Den kan vara bra, kanske. Jag vet inte. Det är inte bra att vara för snabb, men det kan vara bra att ha lite speed. Wow! Nu är det! Nu är det! Aj! Putta inte ner mig! Haha, de puttar inte ner mig. Yes! Foil is slippery! Du ska inte dö. Men sluta då! Jag vill inte dö din du! Woo! Men om man hoppar, då stannar man upp liksom. Det är ganska bra att veta. Ah, nu är du. Wow! Wow! Nej! Wow! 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 Apan är lös! Alltså, my god, vad är det här för rolig hobby? Whoop! Som jag är helt sämst på. Men det är lugnt, det är lugnt. Nästa tillfälle tar vi den. Nu, det var det tillfället. Bästa, okej. Man ska kanske ge en liten överblick vad som kommer framför den. Framför den var det ett stort svart hål. Du ska inte ramla ner där. Upp och tapp. Så. Sådär ja, sådär ja. Nu fixade jag det. Inte alls. Varför må jag såg i sista sekunden att det var speed, speed, speed. Det är så mycket speed hela tiden. Varför är det så mycket speed? Perfekt! Och så hoppade jag när det var en Zephyr. Nu du, nu du. Okej, så måste man hinna vända håll. Hur många sekunder har man på sig innan liksom man dör? Det är det du vet. Är det typ en sekund kanske? Det borde rimligtvis vara någonting sånt. Det kändes som det senaste jag dog, men jag vet inte. Vi får se, men jag tänker inte stanna för att ta reda på det. Nej, tack. Nu blir det komplicerat! 49 jäklar upp! Nu gör vi så här, nu cheatar vi. Eller cheatar, det är inget cheat. Det är bara upp och upp. Nej! Vad händer där? Nu, sådär jag. Så är jag. Ah, så är jag.
så, okej, de här kommer ramla ner hela högen. Halva höger är det klar, hoppa inte när det blir bananskara. Jäklar, nu måste vi dundra. Dundra, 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 dundra. Dundra inte på laserlavan! Den dödar dig! Da, du, di, da! Okej, nu blev det komplig. Serate. Hoppa, fortsätt. Hoppa, bonk, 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 bonk. Yes, jag bonkade, jag bonkade. Jag bonkade upp hela alltet så att jag bonkade mig rakt ner i hålet. Inte bra. Okej, det är lava. Fattar du inte grejen, eller? Jag fattar inte. Nu sliter ni då! Sliter eller sluta själv! Jag kommer aldrig sluta själv. Wahoo! Vänster eller höger? Vilken är den bästa gången jag drar höger? Höger är alltid sämst, men jag tar den i alla fall. Men vad ska det här vara svårare? Okej. Okay. Side zone. 53! Löpa puppi dappi! Woop woop! Nej! Det var lite dunder duty duty! Det var dunder duty. Duty. Dut. Jag kan inte stanna! Jag vet att jag har 0,5 sekunder på mig att stanna, men varför tar du det hållet? Det där var mitt håll. Aha. Plattformen är ändå kvar. Baka lite kaka. Baka. Haha! Nu bakar jag kakan så bra. Kan man stå på den där i mitten? Kan vi testa? Det är en safe zone. Yes. Den är safe. Safe zone. Safe zone är bra. Ta den bara. Hopp! Nej! Yes! Va? Jag hoppar i luften och klurar mig. Åh nej, den här går tillbaka. Fortsätt hoppa. Okej. Okej. Okej! Okej! Men ta inte samma håll som mig, då blir jag bajsnare. Haha, hon ramlar bra. Eller hon, är det en hon? Det var en hon bara. Nej! Åh, jäklar, jag trodde jag skulle dö när lilla lilltån nuddade vid den där rabalden. Ja, oh, nu är det sån här som man glider på. Åh, yes, yes. 57! Grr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 r
jag på min fot och så var det kört. Men det är bara hoppa liksom. Tror att alla går åt samma håll. Så ja. Leila, går det bra för dig Leila? Vad består det? Är du så lovfull? Vilket konstigt face. Det där var verkligen sjukt. Men vem är jag? Vem är jag att säga att någon ser konstig ut? Jag ser ju konstig ut. For you, kompis! Kan du snälla? Nej, man kan ju inte stå stilla. När ska jag fatta att jag inte fattar? Nu är det kört. Okej. Level 58. Den är ju woof. Den är woof bara. Man kan inte hoppa över där. Man måste runt hela. Nu blir det svårt alltså. Nej, stopp. Okej, jag får panik. Jag får allvarligt talat panik. Panik i staden. Sådär. Får inte för mycket panik. Man kan få lite panik. Måste hinna vända om bara. Så är det. Nej, jag klarade det. Jag tror jag skulle det. Men jag dog inte. Det var bra. Men va? Du dör på sista. Allvarligt. Jag ska ringa en 11 som är en 12 och sen så klarar man sig. Yes. Bananer i pyjamas. Dör aldrig när de gör så där. De klarar sig alltid. Så, lugnt och fint. Lugnt och fint klarar det som en liten torsk i sil. Alright, nu ska vi se till att bumpa så att det är obumpa. Ja, bumpa. Oop, bumpa. Nu bumpar vi. Här var ju lätt också. Tror jag. Eller? Det var lätt. Komplett. Där är nästa safe zone. Eller vad säger jag? Nästa checkpoint. Så. Det är svårt det här med vinklarna. Kolla liksom stupet på den där liraren. 63. Woo! Level 63 kommer vi inte förbi så lätt. För vi korkade. Har det då? Man måste glida neråt. Tillräckligt. Så. Zon 3! Wow! Okej, men alltså. Jag tänkte avsluta videon här. Men jag hoppas att jag får fortsätta på steg 64. Som sagt, det här var en ascool hobby.
Droppa gärna en kommentar vilket steg ni har kommit till, så ska jag försöka komma dit också. Minst. Men ja, vi ses för idag. Tjena!